Välkommen till kvällsandakt denna helg när vi firar den 15:e söndagen efter trefaldighet. Och temat är, ett är nödvändigt. Vi ber. Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig. Att skilja på stort och smått och lämna framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen. Dagens text kommer från Johannes evangeliet. Jesus sade, gör er inga bekymmer. Fråga inte, vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Eller vad ska vi ta på oss? Allt sådant jagar hedningarna efter. Men er himmelske fader vet att ni behöver allt detta. Sök först hans Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska ni få allt det andra också. Gör er därför inga bekymmer om morgondagen. Den får själv bära sina bekymmer. Var dag har nog av sin plåga. Amen. Att bekymra sig för kläder och mat, det brukar vara någonting som husmor är bekymrad över. Mamma är den som sköter marktjänsten och har koll på att barnen har rena kläder och att middagen finns på bordet och att det är städat och att det är tvättat och att det är... Pappa brukar kanske bekymra sig om andra saker, om bilen är tvättad och räkningarna betalda. Rent klassiskt sett. Stereotyp naturligtvis. Tänk om vi skulle kunna låta bli och bekymra oss. Bara för en dag. Släppa våra bekymmer. Jag är inte riktigt säker på att det skulle funka. Och jag är inte riktigt säker på att det är det Jesus menar heller, om jag ska välja. För det är klart att vi måste bekymra oss. Det är klart att vi måste tänka förväg. Vad händer imorgon? Jag kan inte äta upp alla mina potatisar idag. För då har jag inga potatisar imorgon. Sådan så är det inte. Men vad menar Jesus egentligen? Jag tror att han menar att ibland så låter vi oro över det som ska komma. Ta bort glädjen över det som är här. Ja, det är soligt idag, men det regnar säkert i morgon. Ja, för få. Vad är det för mening då? Vi måste ju kunna vara glädjiga så att ja, idag skiner solen. Yes! Imorgon kanske regnar, men det är skönt det också, för det vattnar jorden. Ja, idag regnar det. Ja! Att njuta av att vara här. Att njuta av att vara nu. Det tror jag att Jesus menar när han säger att vi inte ska göra oss bekymmer över morgondagen. Att låta varje dag bära sina bekymmer. Jag kan inte göra någonting åt det som ska hända imorgon. Och jag kan inte, på något annat ställe säger Jesus, jag kan inte lägga en enda dag till min livslängd bara genom oro. Eller bara genom att bekymra, bara genom att jag själv styr inte över vad som händer. Jag kan inte styra över mitt livslängd. Det är när jag kan styra över just här. Det finns ju mindfulness och sånt där som också handlar om precis samma sak. Att bara styra över att vara här. Jag är i min kropp. Jag är nu. Jag är här. Och den friden, det lugnet som får vara i det. All meditation och all yoga och allt mycket av sådana där saker handlar ju om att våga vara närvarande. Att vara i sin kropp. Det är precis samma sak som Jesus säger här. Bekymra dig inte. Ta tillvara på det du har nu, här. Så att vi inte en dag vaknar upp och säger, oj. Inte visste jag att alla de där dagarna som passerade förbi var livet. För en dag har vi inga dagar kvar. Men nu har vi. Du och jag. Amen. Thank you.
Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss ifrån det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.